lådan då. Får jag titta på den här? Drar ni nu? Jaha. Hej alla och välkomna till en ny video. Rasmus är bakom kameran. Kan du berätta vad vi ska göra idag? Vi ska gå till pappas hus och var han var liten. Ja, vi ska besöka Vadstena. Vadstena. Nej. Jo, fast det var där jag bodde när jag var liten. Jag lovar, jag skulle inte ljuga. I alla fall så ska de få se det jag växte upp och allting. Så kan du kanske till och med om... Kommer du? Alltså däråt. Om lekparken där jag bodde när jag var liten finns kvar, så kan vi leka i den. I mitt huvud så var den jätterolig, fast den kanske inte är så rolig nu, men vi kollar i alla fall. Okej? Okay. Och du ska med den här. Finns det gungor? Ganska säker på att det finns gungor, ja. Finns det en vippbana? Ja, det gjorde jag faktiskt, för att jag bajsade i rutschbanan när jag var liten på riktigt. Gjorde du? Ja, det gjorde jag. Finns det kvar? Nej, det finns inte kvar, för det här var, alltså pappa är gammal, vet du. Så vi pratar alltså ish 30 år sedan kanske. Då sket jag i rutschkanan på riktigt. Gjorde du? Ja, jag satte mig bajsade och sen åkte jag ner. Skulle du med skita i rutschkanan? Nej, det behöver vi inte göra. Nej. Men det är sant, jag gjorde det. Det får man ju inte göra. Nej, det ska man inte göra. Nej. Men det gjorde jag. För det händer ingenting. Jag får ju korka av den då. Ja, det kommer och byta kläder. Ja. Och säga förlåt till alla. Det var i den lekparken jag fick se min brors första pubis här. Mm-hmm. Grillas. Ja. Var ni typ 19-20? Nej, han var fan ganska gammal då faktiskt när det hände. Vi var inte där och lekte, utan det är bara så här minne jag har därifrån. Det var första gången jag fick se det. Han var stolt i alla fall, man. Ska vi åka då? Du? Vi måste göra samman där på riktigt. Vilken? Roger, vår elektriker. Han kom idag, det här är sant på riktigt. Då har han träffat någon där de köper sina lampor, solar eller vad det heter. Mm-hmm. Och de frågar sig, fan, jag mötte Jocke, går det inte bra för dem längre? Han kom i någon bil som var helt liksom förstörd på sidan. Mm. Ja, alltså det här det sänder inte ut bra signaler. Alltså. Folk tror att vi fan är bankrutt. Ja, och det är du som har förstört det, så det får ju du stå för. Tror det är du som får åka i den. Summan av kardemumman, poängen var inte riktigt att... Att de där reperna gjorde det. Jag tror det är hela bilen som sänder ut den signalen. Nej. Har du gjort det där så är det du som får åka den. Tills du har fixat det. Bara en ursäkt för att du ångrar att du köpte bilen. Det gör jag faktiskt inte. Då hade jag bestånt den. Nu har jag tagit på mig ett par smutsiga byxor. Det är ju typ 30 fläckar på dem här. Och vad är det för fläckar? Ja, men det är allt möjligt. Här har vi någon... Det där ser lite suss ut. Det här ser inte. Är det går så när man shoppar från badrumsgolvet? Vad gjorde du? Shoppade på badrumsgolvet. Shoppade? Ja. Handlade? Jaha, de har legat på golvet och du har tagit upp dem. Jag vet inte, tack så mycket. Vad är det här för något jag fick, Lennis? Ska vi testa en gång? Så, tack så mycket. Vi syns i Vadstena. Vad säger du? Vadstena eller Vadstena? Det får du inte säga, för du kommer inte därifrån. Måste man, nej, säger man Vadstena där? Nej, man säger Vadstena där. Mm. Men du är inte därifrån, så du får säga Vadstena. Jag kommer inte därifrån, jag säger Vadstena. Men det får inte du heller göra. Eller jo, du är typ från Mjölby. Du får säga det. Men ni två får absolut inte göra det. Vadstena? Nej, det får du absolut inte säga. Du är från Göteborg. Är Vadstena med dialekt, eller? Och Vadstena. Ja, är det dialekt? Du måste säga Vadstena. Nu är vi framme, Lennis. För du får se var pappa bodde. När han var lika liten som du. Och Igo. Va? Ja. Då bodde jag i det gula huset där. Gjorde jag. Vill du gå fram och titta? Vi väntar på Gigga också. Vill du också se vart pappa bodde? Ja. Gissa först. Vill du det? Gissa vilket hus det är, Gigga. Vart bodde pappa? Nej, det är fel. Kan du gissa en gång till då? Hit! Ah, visa vägen, Lennis.
Jag går och träffar mig. Här bodde pappa när han var både lika liten som Giggo och som du. Och sen några år till. Är det ditt första hem? Mm. Alltså allra första. Du föddes här. Inte här, jag föddes ju inte här, men... Nej, men du var hit och åkte när du var född. Nej, lägenhet med mamma först. Okay. Till hon träffade Kristoffer, Amanda och Jakobs pappa, Thomas. Ah. Och då flyttade vi hit. Ah. Men pappa var lite ledsen när han bodde här. Vad är det? Men jag fick inte så mycket pussar och kärlek och kramar som du och Gugge får. Min mamma var lite ledsen när jag var liten. Och då blev jag också ledsen. Ja, då var hit jag cyklade med igelkottan. Då var pappa och cyklade. Och sen tog han med en igelkott hem för att han tyckte om dem så mycket. Och det var pappas bästa kompis. Va? Kan du tänka dig? Glassbilen. Kan du tänka dig att, ja, till och med glassbilen har man här. Kan du tänka dig att pappa varit bästa kompis med en igelkott? Ska du gå in där nu, Gigo? Jag smsar med hans pappa. Vems pappa? Den som bor här, nu. Och vi har fått okej på att gå in i huset. Men jag väntar bara på svaren, du kan också filma det. Barnen är inne på trädgården nu och för er som reagerar så har vi frågat om lov innan. För de är inne på trädgården nu. Du flyttade härifrån till fosterfamiljen sen. Ja. Så att din familj bodde kvar här men du bodde i fosterfamiljen. Så du har, alltså dina bröder har varit här. Längre än mig. Ja, exakt. Men sen kraschar ju allting och de fick flytta till lägenhet och sen... Vad sa du? Får du hitta pennor där inne? Ja. Så när man målar med på gatan? Ja. Ska ni kanske måla någonting som ett minne? Ja. Det kan ju vara mysigt. Ja. Kan du rita? Det var så mycket mer nedgångat när jag var där. Alltså, staketet, alltså gick jag och petade med fingret och sökte igenom plankorna. Ja, det var helt ruttet typ. Allt var ruttet. Så det här är ett nytt staket, som, alltså det är inte samma. Nej, alltså allt gick ju så här liksom för familjen när vi bodde här. Så att det fanns inga pengar till att rusta upp huset jämst med åren gick. Så att allt förföljer bara. Men det är ett väldigt mysigt hus. Alltså det är väldigt, det känns familjärt, förstår du vad jag menar? Alltså det ser familjärt. Det är ju inte de minnena jag har. Nej. Alltså, nej, men om du tittar på det bara så här, om du tänker inte på minnena utan om du bara ser det, så ser du väldigt så här mysigt. Nej, jag kan inte, för att jag minns liksom att mamma liksom satte för lakan på fönstren, gick upp på eftermiddagen liksom och sov hela dagarna. Nej, jag är inte färdig. För mig är det bara rent mörker. Vi har fått lov att gå in och filma på trädgården faktiskt. Så jag alltså det var så många år sedan jag var på baksidan. Det här trädet, var det när du var här? Ja. Var det? Ja. Var lika stort? Den här är faktiskt kvar som jag bodde här. Exakt samma. Men är det inte samma staket, bara att de har rustat upp det? Där kan det nog vara. Nej, den här har nog tagits från förra staketet och talat på. Ja, för den här var. Kanske. Hur gammal var du när du bodde här? Jag bodde här fram till jag var 7 tror jag. Då flyttade jag till fosterfamilj. Så från att du föddes till att du var 7? Ja. Där uppe var mitt i den. Här? Ja. Men här ser det inte alls likadant ut. Vi hade inte den här uteplatsen. Vi hade inte inglasad altan. Mm. Här var det helt tomt. Det var bara gräsmatta här? Ja, och det där utehuset fanns inte. Nej. Här ser det helt annorlunda ut. Vill du gå och kolla på lekparken där pappa i rutschbanan? Ska vi göra det? Duktig du älskling! Jätteduktig! Det är som en fyllon! Nej, han är jätteduktig! Oj! Nu är ni målat! Är ni målat? Ska vi åka framåt så vi kommer till lekparken? Ja! Ja! Ska jag åka den? Ska du sitta här idag? Inte här idag. Tillbaka den älskling. Yeah. Det får du. Jag lånade den lite. Var det okej? Okay? Det lät inte okej. Okay. Nej. Yeah. Jag kissar på trädet nu, gjorde jag. Fan, man får ju inte det. Jo, jag får tvungen att ta en kisspaus. Du vet så här, du vet när man kissar på träd, då växer det skitsnabbt och mycket, så det kommer stora träd nu. Nej.
Jo. Vet du varför de är så stora? För folk kissar på dem. Lunis, sisten till lekparken är en bajskorv. Vill du ha en bajskorv? Nej. Nej, snabbt som fan till lekparken. Här var det en rutschkana förr på kullen. Det var den pappa hade bajsat i. Men den är inte kvar. Om du hade träffat pappa när han var så liten och bajsade i rutschkanan, vad hade du sagt till pappa då? Jag bajar. Ja, mer då. Har du sagt, den här får du plocka upp. Mm. Vad sjukt det känns att se dem leka på samma ställe där jag var när jag var liten. Mm. 40 år tidigare bara. 40? Träffar den? 30? 40 år tidigare, säger han. Var det inte runt 40 år sedan han var här och lekte? Jag är fan inte ens fyllt 40. Nej, sorry. Ska vi åka äta mat? Pasta eller pizza? Ska vi se om det är mycket då? Det var det! Ska vi se den då? Tror du mycket? Ja. Tänk att du och jag har lekt på samma lekplats nu. Det är lite häftigt. Vi har gjort det. Mm, det har vi. På exakt samma lekplats. Och vi har åkt samma rutschkana. Inte gungat. Nej, det har vi inte gjort. Har du gjort det? Jag har gungat här flera gånger. Vill du göra det så att du har gjort samma? Ja. Bara så att vi får det gjort. Micke, håller du i det? Mm. Gissa vem pappa lekte med här i lekparken? Jag vill inte. Vill du inte gissa? Nej. Vem tror du då? Jag vet inte. Har pappa några syskon? Mm. Vad heter pappas syskon? Jag vet inte. Jo. Kan du säga? Vad heter Chloes pappa som är din kusin? Farbror Krille, ja. Han och jag har gungat massor här. Ska vi åka och äta? Kiko, ska vi äta pizza? Jag vinkar. Hej då till huset. Ska vi äta pizza? Är det någon som är sugen på pizza? Jag. Du i alla fall. Är ni sugna på pizza? Om det är långt hemme? Ja, det är en liten bit. Men jag tänkte att vi äter pizza först. På en pizzeria? Är det långt dit? Nej, dit är det inte långt. Giggo, vill du äta pizza? Bilar här, älskling. Kom. Pizza! Pizza! Jo, det kan visst komma bilar här. Vänta nu bilen. Ja. Ja. Kanske kan beställa något till mig. Nej. Är ni sjuka i huvudet eller? Det är inte sommar. Förstår du vad som händer om vi sitter inomhus? Nej. Kan du gissa vad som skulle kunna hända? Barnen är lite vilda. Men det var väl lika vilda utomhus eller? Men här är det liksom... mamma! Där var stegen! Ja men det är svinkallt, det är höst! Ja. Ja, så... Är det kallt ute Lunis? Nej. Oj! Hallå! Ja det är okej. Okay. Men vad säger jag till dig 10 gånger varje dag? Att vara... Försiktig. Va? Försiktig. Försiktig, ja. Och är du försiktig? Nej. Nej. Det luktar bajs här. Har du bajsat? Har du bajsat? Nej. Har du bajsat? Nej. Nej. Jag kokar på mig. Ja, men då är det nog pappa som har bajsat, eller? Nej. Men de där, dina byxor bara drar åt sig saker. Hur ska vi göra så att du börjar bli försiktig då? Där.
Hur, vad ska vi göra? Är du... Nej, men du är inte färdig. Men maten har inte kommit, älskling. Inte... Det här är inte maten. Maten kommer. Och vad ska du ha på pizzan? Skinka. Skinka och mer? Ost. Ja, ost och skinka. Jättebra. Och vad ska du ha? Skinka. Ja, ska jag intervjua dig? Skinka. Rätt. Och vad ska du mer ha? Ost. Rätt. Och vad ska du mer ha? Räkor? Nej. Tomatsås. Det luktar bajs. Får jag kolla? Skinka. Får jag kolla? Nu såg jag, nu ställer du dig på stolen. Och vad är det som händer då? Är det du? Och nu gungar du ju bara. Du älskar din lilla flicka. Jag älskar ju dig så mycket. Du har aldrig klarat av barn. Nej, jag kommer inte ha barn. Jag har sagt att jag ska ha en guldfisk. Är det på grund av mig och Jonna du inte kommer ha barn? Det ligger lite i det faktiskt. Nej, men du har aldrig klarat. Du Nej. Har aldrig fallat med. Nej, men jag har sagt att jag har en guldfisk som heter Pontus. Det räcker. Pontus? Vart ska ni nu? Ja. Vad finns Pontus? Jag vet inte, jag gillar Pontus. Får jag nyckeln nu då? Nej. Men vi måste ju komma in i bilen. Och giggå nyckeln. Ja, giggå nyckeln, det ser jag. Men kan vi öppna bilen? Kan du öppna bilen då? Ja. Okej. Okay. Men giggå, giggå. Giggå. Ska du öppna bilen då? 1, 2, 3. Öppna bilen. Vi syns i nästa video. Om vi kommer hem. Vi får se. Ja, men vi måste ju öppna. Det är därför inte. Så ja. Ja, vad ja, duktig du. Ja, gick upp med det här. Bra. Wow. Gosh.